Stjärnförfattarens avslöjande om prinsessan Sofia, berättar om privata mötet. Författaren Pascal Engman, 38, berättar om mötet med prinsessan Sofia. Pascal Engmans, 38, författarkarriär har under de senaste åren tagit kometfart. På bara några år har hans läsarkrets vuxit sig stor och sträcker sig idag långt över landets gränser. Den 8 oktober släpper han sin nya kriminalroman Ingen, som utgör den sjunde boken i serien om polisinspektören Vanessa Frank. Innan han blev författare på heltid arbetade han på kvällstidningen Expressen. Det var under hans år som verksam journalist som han kom att komma i kontakt med flera av våra svenska kungligheter. Svensk Damtidning fick en pratstund med författaren som kunde berätta om mötet med prinsessan Sofia. Pascal Engmans möten med kungligheterna. 2017 släppte Pascal sin debutroman Patrioterna 2017 och sedan dess har författarkarriären blomstrat. I ryggen har han en gedigen journalistkarriär. 2011 värvades han från nyhetssajten Nyheter 24 till kvällstidningen Expressen. Det var under åren som verksam journalist Pascal kom att möta flera i den svenska kungafamiljen. Jag skulle tro att jag har träffat alla, är inte helt säker men jag tror att jag har träffat de flesta som reporter på Expressen någon gång. Han minns ett möte extra starkt och berättar om gången han stötte på Chris Van Nielen sen kväll ute på krogen. Den kunglighet Pascal finner mest intressant som författare. Chris Van Nielen är väl den mest intressanta karaktären. Han har också blivit arg på mig en gång. Han skrek, I can see you but I don't want to talk to you. När jag försökte få till en intervju när han var på väg hem från krogen dag innan hans bröllop med prinsessan Madeleine, då vrålade han utanför hovstallet. För Svensk Damtidning kan han berätta att han även träffat prinsessan Sofia och prins Carl Philip i mer privata sammanhang. Mötet med prinsparet. Pascal Engman minns mötet med prinsparet extra starkt och det inträffade samma dag som en mycket dyster nyhet nådde omvärlden. Sedan privat har jag varit på en fest med prinsessan Sofia och prins Carl Philip. Tyvärr var det samma datum som Avicii dog för jag kommer ihåg att vi fick beskedet på festen. Men på festen satt jag och spelade gitarr för prinsessan Sofia, jag satt och sjöng, jag tror det var Yvonne Dervall. Var de som du hade tänkt att de skulle vara? Ja, båda två. Supertrevliga, vettiga människor. Jag har inte ett ont ord att säga om de vänliga själarna.